Välkommen till spareljen.se, där taggade företag köper annonser billigt i Norran. Börja med att hitta din annonsplats i lågpriskalendern. Här ser du alla annonsplatser och format som du kan boka för tillfället samt vilken rabatt du får på ordinarie pris. Klicka på den annonsplats du vill köpa här får du detaljerad information om annonsplatsen och vilken dag den kommer att införas i tidningen. Om du är nöjd med bokningen och vill gå vidare till betalningen, klicka på boka. Om du inte loggat in tidigare så måste du göra det nu. Om du inte har en användare så klickar du på skapa konto och följer instruktionerna där. När du loggat in kommer du till nästa steg där du får bekräfta din bokning. När du är redo att betala din annons klickar du på ”Till betalning”. Betalningen hanteras snabbt och säkert av Payex. Du betalar med ditt kreditkort. När du fyllt i alla kortuppgifter klickar du på ”Betala”. Nu när din annonsplats är bokad och betald får du möjlighet att ladda upp ditt annonsmaterial. Om du inte har något annonsmaterial färdigt så kan du här beställa annonshjälp, så hjälper våra producenter dig att sätta ihop annonsen. Längst ner på sidan laddar du upp din annons. Det är viktigt att din annons följer annonsformatets dimensioner och filformat. Klicka på Viktigt om material för att se tips att tänka på om du producerar din annons själv. Bläddra efter filen som innehåller annonsen du vill ladda upp. PDF, JPEG och PNG är filformat som fungerar bra. Klicka på Ladda upp och vänta medan filen laddas upp. När uppladdningen är klar så kan du förhandsgranska din annons. Om du är nöjd kan du nu välja att skicka in din annons. Om du inte är nöjd kan du byta ut den genom att ladda upp en ny annonsfil. Innan du skickar in annonsen måste du samtycka med villkoren. Nu är annonsen inskickad för granskning och publicering i Norran. Tack för att du använder Sparälgen för dina annonsbokningar.